Jag växte upp på landet, men jag hatar också liksom, ja, landet. Ja, gud, det här är första gången jag besöker naturen på 15 år. Ja, naturen är ju bäst på håll. Kristoffer är ju vad man inom vissa kulturer skulle kalla udda. Innan så såg det här väldigt lovande ut. Ja. Och nu är jag livrädd. Ja, men som kommer det liksom en sån rullbag. Då känner man kanske inte direkt. Är det du och jag i vildmarken nu eller? Ja. Du kan steka i försvarets hudsallad. Ja, men det är det första man lär sig om försvarets hudsallad. Det är fett. Har du varit i försvaret? Absolut inte. Jag fick inte. De sa, Hallberg kom inte ens att dela ut en hjälm, sa han till mig. Jag fick sån frisedel så det bara visslade om. Jag blev ihopparad med Evelyn. Hon är ingen fighting spirit. Hon hatar att vara ute i naturen. Du är villig att döda grejer. Ja, men det är absolut. Ja. Det känns som att jag har en helt annan inställning till vad det här är. Alltså, är tanken att vi ska sova ihop, eller? Ja, det tror jag absolut. Att det är du och jag. Jag tror att man kan skjuta ihop sängarna om man vill. Nej, den har ingen madrass. Men vadå, har andra en madrass? Ja. Det luktar tält. Det luktar jättemysigt. Men ska vi göra som är gift i första ögonkastet? Göra en kuddmur av det här. Så att inte du tror att jag vill ligga med dig eller någonting. Det är en bra påminnelse för mig. Ja, precis. Jag har ju hamnat med Johanna Wagrell, vilket känns väldigt bra sällskapsmässigt. Oh! Oj, vad var det? Det var en geting. Men katastrofalt tävlingsmässigt. Men gud, här är en sån malariamygga. Nu är jag smittad. Inom en minut så måste du skjuta mig i huvudet. Annars kommer jag gå berserk. Det går väldigt fort ut för här i skogen.